Hej hej och välkomna ska ni vara till Unturned med mig, Awesome Corgi. Vi ska ta och kika lite på det här spelet idag tänkte jag. Jag har spelat det i 10 minuter sa Steam till mig innan jag startade här. Så att jag har åtminstone startat det, men sen är det stopp på mina erfarenheter. Det ligger någonting här. Pickberries F. Namn. Det där tror jag är en zombie. Det där ser ut som ett får. Eller är det en zombie som ligger? Fråga den som vet, sägs det. Jag vet inte. Jag har som sagt spelat det lite grann i alla fall. Jag fick det här som ett förslag via Twitter att jag skulle spela det här. Så att jag tänkte att jag gör i alla fall en liten let's try på det kanske. Jag hörde något. Ah! Där var han! Går det att slå ihjäl dem? Jag minns inte om jag testade det. Kan gå. De blöder i alla fall. Jag har inställt på easy om någon undrar, för att jag minns att jag dog så fruktansvärt. Oh, förra gången. Men, hallå. Så, grattis. Skulle vilja ha något vapen istället. Här ligger ingenting. Jag trodde det var något saker. Ah! Kom du ifrån? Är du ful eller? Nej, det var en brunn där. Det här hade jag ju inte tänkt mig. Jag tänkte att jag skulle kunna smyga in här i all tysthet och snå åt mig lite grejmojer. Ska vi se. Pilbåge. Sorry, no space. Va? Jaha. Just det, man har ju ett inventory. Måste jag alltså hitta en ryggsäck. Corn sheet. No space. Om jag äter upp det där bäret då. Equip. Namn. Åt jag det nu. Ja, perfekt. Ja, kan jag ta upp den här då? Yes, det kunde jag. Jag antar väl att jag behöver ha pilar. Nej, kolla. Pilarna är med. Nice, då kan jag försvara mig. Men alltså, som sagt. Här är med pilar. Sorry, no space. Apple juice box. Chocolate bar. Ja, vi dricker väl lite då. Kan man göra så här bara? Nej, det kunde man inte. Drick den. Så, går. Försvann min törst lite. Varför är jag radioaktiv? Det kanske var för att zombiesarna har slagit på mig. Just det, så är det F för att plocka upp saker. Nu har jag lite pilar alltså. Vad är det här? Cabbage seed. Civilian bullets. En av mina pilar just för nu. Tack! Ska vi se, är det här en zombie? Ja, det är det. Ska vi försöka skjuta på dig? Nej. Aha, coolt. Nej men. Jaha, så måste jag ladda om för varje gång. Och jag får inte tillbaka pilarna antar jag. Nej. Det verkar inte så. Ja, då var det ju inget bra vapen. Det var ju tyst visserligen. Jag vet inte om man har nytta av det kanske. Vi tar oss vidare. Undrar varför det inte slutas då att Awesome Corgi har connectat där uppe. Jag har ingen aning. För det här spelet har jag som sagt inte spelat så jättelänge. Jag försökte hitta någon dedikerad server, men det verkar inte finnas än. Jag fick fram att jag hade läst att det skulle göra det. Nej, massor mer. Den är då på en gång. Reload. Nej! Miss! Katastrofalt dåligt. Så. Plus 4 experience. Kan man levela upp av sig alltså till och med. Nu har den där pilen hamna. Nej, nu är jag slut på pilar. Nu får vi ta händerna. Den här är ju också alldeles tjockt med zombies här. Jag får väl helt enkelt ge mig på den här.
klubba ihjäl han med mina bara händer. Räff på dig du. Kom in, stryk. Synd att inte var två, skulle jag ta den igen och slö den andra. Nej, inte slå mig. Nej, inte slå mig. Så. Så. Ligg där och var död. Snäll zombie. Nej men åh, det är ju massor överallt. Det är som att det hade varit någon sån här typ zombieapokalyps. Oh, jag tänkte ju säga, det kommer väl en bakom mig nu också. Det gjorde det typ. Nej, 40%. Nej, jag vill inte det. Jag vill inte. Nej! Jo, jag skulle säga det. Det med att jag sa att jag letade efter en dedikerad server och jag tänkte spela med andra. Men jag får väl försöka hitta någon bland mina Steam-vänner istället som vill spela det här kanske. Typ kanske Jinx eller Fiken eller någon. Jag behöver en ryggsäck, eller framförallt behöver jag liv för sig. Tomato seed. Nu är det intressant. Oh, armor. Sorry, cannot lift. Bro, do you even lift? Nu skäller mina världsberömda hundar i bakgrunden. Swift Magazine. Varför kan man inte ha det här civilian armor liksom? Det borde man väl kunna ha på sig tycker jag. F. Nej, var en klen fis då. Oh, med livvapen. Det är alltid bra. Dropp. F. Märkliga kontroller det, hallå. Så, ett klipp. Så där, nu jävlar. Hur ska du få smaka machete? Oh, one shot. Nice, nu har vi vårt betorra här. Kom då, lilla vän. Kom då. Dö! Blodigt blev på väggen. Och det här, det är... Oh! Jäklarnas armborst. Nu talar vi grejer här. Och så. Potato seed. Double barrel shotgun. Inte helt dum, men jag vill ha en ryggsäck. Jag tar den här påsen och ha som ryggsäck. Det här, shotgun shells. Buckshot. Då kan jag ju alltså använda haglan där nere. Behöver man verkligen ha en ficklampa? Det kanske man gör. Men man behöver kanske inte ha... Oh, det är ju scope på. Aha, oj, det var en pil i, alltså den sköt jag bort nu. Bra gjort, Korgi. Bra jobbat. Kan man droppa på något vis? Nej, får lov att göra så här alltså. Drop. Ja just det, nu får jag ju bara upp. Och att jag kan släppa den där också. Varför? Nälla lilla vän, plocka upp dem. Eller kan jag inte det för att jag inte har vapnet i fråga? Kanske. Det var så enkelt. Det var det. Kanske. Men plocka skotten. Lilla människa. En har fått upp. Hur crouchar man tror? X. Allvarligt. Det här ser jag som en mycket allvarlig bugg. Då gör jag så här då. Slänger dig. Jag slänger dig. Och så tar vi upp den där. Och så springer vi härifrån. Har det väl varit bra då? 28% radioaktiv är jag. Det var inget bra. Jag har ingen kompass. Men jag kommer väl därifrån någonstans tror jag. Men inte helt gärn. Då ska jag gå hitåt kanske. Jag förstår ju att det här är betydligt roligare att spela med mer folk. Och då blir det ju roligare att titta på också. Men det ska vi kanske kunna fixa till ändå.
Mycket vatten just här. Känns som Minecraft lite grann. Om kommer till vatten så är det vatten överallt sen. Det är så klen, han orkar ju inte springa någonstans. Tackar vet jag Daisy, det kan man springa ett par mil utav och stanna andes. Då blir den ju väldigt hungrig förstås. Där uppe är det någon sorts mast, kan jag ha nytta av den tror jag. Jag är skeptisk men jag går dit. Vad har jag nu? Nej, jag hade ingen mat alls. Vart kan jag hitta en ryggsäck då? Det är det jag vill ha och är ute efter. Där och där har jag varit i alla fall. Ska se om det här är någonting eller om det bara är för syns skull. Det är en steg här i alla fall. Jag tyckte jag såg en zombie. Klättra. Åh, coolt att faktiskt få en animation för det. Trots att det är early access. Ja, det här var ju spännande. Nej, men det ligger någonting här. Slagg, det där skulle ni ha haft till dubbelhaglan. Vad är det där? Nej, det var en bark. Ja. Nej, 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 nej. Men. Bäs. Bröt jag någonting? Nu kan vi inte gå, tänker jag. Jag kan inte springa i alla fall, men jag kan gå. Exakt vad bröt jag ser ut? Ja, det är ett ben då, i största allmänhet. Ja, det här var ju ett roligt spel. Det går bra än så länge. Alltså, de har ju snott morgonen från Minecraft. Mojang borde stämma då. Vad är det här? En sten. Ja. Ficklampan. Där nere är det massa hus. Dit då skulle jag gått först alltså. Hade vi sluppit allt tråkigt som var i början. Men då fick jag lära mig lite kontroller för sig. För här kan jag tänka mig att det är en och annan zombie kanske. Jag behöver hitta mat, jag behöver hitta medkit. Jag behöver spjälka det där benet jag har brutit. Men hur gör man det? Blir det ju mörkt. Blir jag lite rädder. Come on, jag har min machete. Är det någon som vill stryk? Jag vet inte riktigt vad han gör nu, men det här är högerklick och det här är vänsterklick. Högerklick i panna, det betyder omedelbar död för zombies i alla fall. Jag hade brann. Jag tänkte, vad fan är det där? Oj, nu svor jag. Det händer ju för sig lite som tätt, men jag försöker ju att bli. Det var ju dyngkul. Petar den lite mitt i mellan ögonen. Det är en dörlig. Kommer den mer inifrån byn nu? Nej, nu springer jag ut och tar den här först. Man kunde ju visst springa. Jaha, nu har benen läckt. Det. God dag, officer. Eller mister, vad heter det? Konstapeln heter det. Ja! Ah! Just det istället. Kanske att benen bara läckt sådär. Lite enkelt. Det här. Binoculars. Det skulle kunna vara bra att ha. Om jag hade något jag ville ha titt på. Men slå då! Jaha, det går åt energi till detta. Ja, det gjorde det. Ja, ja. Så. Okej. Det hade ju varit bra att veta innan. Du, nu är det mört. De lilla ficklampan här så vi ser någonting. Mrick. Wooden door. Ja. Ett dörr, det har jag mycket nytta av egentligen nu. Jag kunde spjäla benen med den för sig. Det hade ju sett lite kul ut, men... Bolts. Det går alltså att bygga saker coolt. Det visste jag inte alls faktiskt. Jag ska akta mig för att ramla ner i vattnet. Det var ingenting. Jag har den här oändligt med batteri, tror jag. Det känns så i alla fall, men jag är inte helt säker. Springer in mot byn.
kan vara någonting där i kanske. Och polishus. Där måste det ju vara någonting. God dag, konstapeln. Vill du dö? Ja, kom. Aha, vänsterklick tar inte energi. Men det är ju högerklick som dödar den på ett slag. En del av dem i alla fall. Det var ju brandman. Jag tyckte det gick någonstans i närheten. Liten låda med ingenting i tydligen. Vad är här då? Sten. Goddagens. Mr. Brandmästare. Var god, lägg dig ner. Nightsticks. Civilian bullets. Varför ligger det civilian bullets hos polisen? Det kan man ju undra. X-kryper. Berätt. Bandage. Oh, bandage. Det låter som någonting som är bra för mig. Tre hamnar jag på. Yay! Coolt. Mera liv till Corgi. Till Corgi. Till Corgi. Mera liv till Corgi. Oh, pharmacy. Här bör det ju finnas ännu mer. Purification tablets. Vaccin. Och då... Utan dig! Ha. You were mauled by a zombie. Okej. Okay. Då börjar vi om. Från början. Jag gjorde nästan i brallan där, kan jag säga. Jag hörde inte att han kom. Det här känns inget positivt. Att det är en mur här. Det här stället tror jag att jag var på när jag hade spelat i det 10 minuter innan jag... Eller ja, alltså, det var ju länge sedan i och för sig. Som jag inte har spelat in. Plus 2 experience. Då var det ju en öppning i muren här någonstans. Så att jag tog mig in. Det här spelet känner jag skulle passa bättre kanske för en livestream någon gång. Med lite roligt folk. Blurf. Mikro får smak och vänster näve. Och en höger. Och en vänster. Och en vänster till. Och en till höger. Och en höger system där. Igen får man väl säga. Jo, det här känner jag igen. Fast då spelar jag på en högre svårighetsnivå. Så att då dödar det mig på två slag. Jag vill ha någonting... mögligt vatten. Hur kan vatten vara mögligt? Hallå? Det var ologiskt, måste jag säga. Så. Lite otäckt tycker jag, för man måste gå så otroligt nära för att kunna slå på dem. Det var fullt nödvändigt egentligen. Baseballträ. Vart hamnade jag, tror? Där. Oj! Kommer Nisselas bak då, till och med. Klingling, klingling. Det ringer klockan. Men jag vill se vad som finns här inne. En road flare. Army fatigues. Är det något sorts klär? No space. Vi droppar den då. Nu vill jag se. Så. Och så kan jag då typ på 3 kanske och använda den så. Har jag den på mig? Fan coolt. Nice. Gas can. Nej, det är min egen fotsteg jag hör. Varje gång är det enbart det jag hör. Men ändå blir jag rädd. Nails. Jag vill... Ryggsäcken. Vart är du? Flygplanen såg lite snett ut. Oj. Vad dumt nära jag gick. Du har ju hjälm, du. Och där kommer det en sån här krypnas. Han kryper lika fort som de andra går. Det är inte dåligt.
checka denna hangaren. Vad är det här? En kantin. Men i och för sig, det låter inte helt dumt. Här är det någon space. Ja. Är det här en ryggsäck? Nej. Är det här en ryggsäck? Nej. Magic cloak. Det här ska vi testa. Drop. Två. Tre på oss. Hur magisk var den på en skala för 1 till 18? Nej! Skit. Två. På med den. Och så plockar vi upp den. Och så går vi hit. Den var ju magisk. Ja. Det kan inte finnas en liten ryggsäck. Military bullets. Det hade ju varit kul att få med sig. Och lite hagelpatroner. Nähä. Ja, men det här verkar ju ändå inte vara ett helt omöjligt spel som jag trodde från början. Det är först 10 minuter där jag spelar kännas lite omöjligt. Men nu kör jag ju på easy visserligen. Men bara man fick ta på ett vapen så gick det bra. Jag tror aldrig jag kom så långt faktiskt. Glarg. Kashmack. Kashmack. Lägg dig. Nej, det var det på. Ja, det var golvet jag slog på. Yggsäck. Yggsäck. Dressing. Gött. Det lär den ha när den äter mat. Golf. Inte skämma sig. Var det snäll som vi ligger med. Så, lägg mig. Du också. Du ser ut som liksom bror din. Kan ni ligga där bredvid varandra? Alltså jag vill ju hitta en ryggsäck åtminstone. Att jag får en känsla för att det här spelet inte är hur törligt som helst. Det var starkt. Köft! Herregud, vad gör du? Hör du stensture den yngre? Lägg dig ner också. Du var skvatt. Kär du gös. Vad är detta? Egentligen. Han ser väldigt platt ut för att vara en lastbil. Ja, en tidning. Det är ju skitbra att ha. Böcker. Vad är det här? Tape. Tape är bra att ha. Vänta, jag tror att jag skulle behöva... Oj, jösses. Det var inte så smart kanske. Nu binder den. Hörde dig, zombie. Det var också en zombie. Nu är han också där. Åh, jäklar. Han flög och sköt upp i luften. Men det brinner ju fortfarande likadant. Åh, det brinner en annan bil. Jag har nog sett det i alla fall. Jaha, ja, det var ju alltså Unturned. Ja, som sagt, helt okej spel. Men behöver nog spelas med andra för att visa sin fulla potential. Och det kan jag inte göra just nu i alla fall. Åh, men är det var alldeles här uppe? Jag dog ju. Jag går och kollar om mitt lik finns kvar. Nej, det kan det. Eller, jo, det kan det visst över. Ska vi se. Ska vi se så den brinner till den döv och tog yxa och såg. Jo, här brinner det som skrutt. I två bilar. Och här ligger han med den magiska käpen som inte hjälper någonting. Ja, det är det du flinner för. Ja, som sagt, detta var Unturned. Vi återkommer nog till det här spelet i framtiden, tror jag. Det var faktiskt kul nu när jag kom där vart. Tack så mycket för att ni har tittat. Tryck på gilla om ni tyckte att det var roligt att titta. Och så måste ni prenumerera om ni inte redan gör det. I övrigt så ses vi väl snart igen, skulle jag tro. Om man kunde nästan spela musik på det. Jag tackar så mycket för mig. Så ses vi som sagt snart i en annan video här på min kanal. Tack, hej hej!